Jaha, nu ska vi se vad vi har hittat på för någonting. Vi börjar alltså med rektangeln A, O, K, E och den är lika med kvadraten AG. Varför det? Jo, i den förra sidan ABE, ja, den är faktiskt lika med sidan AF i den senare. Vad är det för dumheter? Fortsätt med bevisföringen. Låt triangeln EAB är lika med FAC. Alltså är triangeln ABE lika med triangeln FCA. Nu var det riktigt bra. Hej! Vad är det för dumheter? Lura mig att sjunga också. Fortsätt nu. Men rektangeln AOKE är faktiskt dubbelt så stor som triangeln ABE, fast man kanske ej det tror. Enligt sats 43. Och kvadraten ABFG. Även nu sats 43. Den är dubbelt så stor som triangeln FCA. Ja, men varför det då? Jo, det beror på det att G och B och C ligger på samma linje som är rak. Det var en annan sak. Alltså är rektangeln AOKE lika med kvadraten ABFG. Och på samma sätt bevisas lätt att kvadraten OCDK är lika med kvadraten BL. Och då förstår magistern att kvadraten AD också är lika med kvadraten AG plus kvadraten BL. Vilket skulle bevisas. Bravo, Inga lilla. Inga sjunger som en liten kanariefågel. Jag skulle nästan kunna säga två kanariefåglar. Tack, magistern. Ja, det där med musik till geometri, det är ingen dum idé.